Hej, jag är Ellen Sjöberg och det här är min YouTube-kanal. Jag spelar in det här introt några dagar senare då jag inte spelar in ett intro under den dagen jag spelar in den här vloggen. Men jag hoppas verkligen att ni kommer tycka om den här vloggen. Nu har vi vaknat och jag ska gå hem och lämna min väska, för den här sådan, ja, den är jättetung. Och så ska Anna gå till stan och köpa lite saker i stan som inte finns på Mos. För vi tänkte sen att vi skulle gå på Mos istället för stan, för ja, det är väldigt kallt ute och det kommer förmodligen regna, så ja, det blir bättre om vi är på Mos. Nu kommer jag precis hem för att lämna min väska. Så nu har jag lämnat den och snart ska jag åka till stan för att vi då ska ta pendeln sen mot Mos. Men jag kom nu på när jag kom hem att jag lämnade min kamerasladd hos Anna och jag behöver verkligen ha den, för jag behöver verkligen redigera dessa dagar nu, alltså idag och imorgon. Så det är väldigt trist, så jag lär behöva åka tillbaka till henne efter Mos för att hämta den, för jag behöver verkligen den. Ja, jag ska då snart åka till stan. Mina planer då efter vi varit på Mos är att jag måste över till en presentation jag har i veckan. Jag ska skriva lite postcards och öva inför det. Och sen ikväll kommer Andrea hit. Det ska bli jättemysigt. Jag är jättetaggad. Så ja, det är planerna för idag då. Hem från att jag har varit hos min syrra och hämtade min sladd som jag behövde. Och jag kommer hem för ganska långt tag sedan. Jag pratade med min kompis när jag kom hem. Och jag har även tvättat mina andra sminkborstar. Här har jag då resten av mina sminkborstar. De jag använder idag. Eller ja, jag använder inte alla av dem idag. Men det var de jag inte tvättade igår. Så här är de. Och nu tillbaka i min burk har jag dem jag tvättade igår. Men jag tänker, eftersom det är här de har stått och blivit så dammiga, så borde jag nog lägga dem någon annanstans i någon låda här, så de inte blir så dammiga igen och jag behöver tvätta dem igen. Nu tänkte jag att jag ska redigera igen. Redigera lite av de klippen som jag filmat idag och efter igår, det jag inte redigerat. För denna, det blev ju en fredagvlogg bara, så att den kan jag faktiskt nog lyckas få upp nu på imorgon, eftersom att jag redan redigerat en hel del av det. Då borde det nog inte vara så svårt. Så ja, jag hoppas verkligen att fredagsvloggen kan komma upp nu på söndag. Att jag skulle ta en dusch nu, för jag känner mig väldigt äcklig. Så jag kommer duscha nu och sen så ska jag fortsätta och redigera. Oj, alltså, vad är det här? Så snälla, ta mig härifrån. Vad fan är det här, eller? Nu har Andrea gått hem för att hon skulle jobba imorgon, så kunde inte vara här så länge. Men jag tänker inte riktigt att jag ska lägga mig än, för klockan är inte ändå så mycket. Alltså det är inte värt att lägga sig än. Så jag tänker att jag ska kolla lite på YouTube, lite Netflix, lite allt möjligt.
väldigt mycket och jag är extremt trött. Men mamma och pappa kommer imorgon vid typ kanske 1-2 tiden och jag känner att jag kommer inte orka att städa allting imorgon. Så jag tänker att jag ska städa bort det mesta som jag har sökat till nu ikväll. Och sen ska jag gå och lägga mig för jag är verkligen helt sjukt trött. Välkommen till den här andra dagen i denna helgvloggen. Jag vaknade väldigt sent eftersom att jag somnade väldigt sent. Då jag vid ungefär 1 på natten höll jag på och flippa med min dator och råkade förstöra allting jag hade redigerat. Eller jag raderade en sak i Final Cut Pro som jag inte skulle radera, jag var för trött för att tänka ska jag radera detta, ska jag inte göra det, och jag bara raderade i papperskorgen, alltså överallt. Då blev alla klippen som jag hade filmat med kameran, de blev så här missing file, de liksom fanns inte bra om längre. Så jag fick lov att börja redigera om hela vloggen mitt på natten och så vaknade jag 10:30. Så det blev en väldigt sen kväll igår, men det är okej. Frukosten idag blir en ostmacka med varm choklad. Just nu kollar jag på Bianca Ingrosso, men jag tänkte att jag skulle kolla på Riverdale nu när jag äter. Nu har jag då äntligen filmat klart denna fredagsvloggen. Och den håller just nu på att exporteras. Nu har jag redigerat klart videon och jag håller på att ladda upp den på YouTube. Och jag tänkte att jag skulle göra speech cards nu för att på fredag så har jag en presentation. Och då tänkte jag skulle göra mina speech cards till det nu. Så jag har min skoldator här framför mig och så har jag ett block här och skriver ner vad jag ska säga. Pappa ringde mig precis och sa att de är snart här och då ska vi ut på brunch, så det blir väldigt mysigt. Men jag vill först göra klart i alla fall 3 speech cards innan jag byter om för att jag vill ha lite färdigt. Så ja, jag ska göra klart då dessa 3 speech cards nu. Outfiten för idag blir denna stickade tröjan från Morphe's. Och sen dessa blåa jeans från Levi's. Mamma och pappa har kommit hem nu, men det kommer bli lite ändrade planer då vi inte fick brunchplats någonstans av de ställena vi ville gå till. Så mamma håller nu på att göra pannkakor, så vi ska äta brunch hemma istället. Och medan nu hon har hållit på med pannkakorna så har jag skrivit klart alla mina speech cards. Det blev extremt många. Eftersom att jag tänkte att jag skulle ha med mig den här tröjan som jag har på mig just nu till London, så tänkte jag att jag ska byta om så att jag inte spiller på den. Nu tror jag att jag pratar med mig själv. Nej, men du, vet du vad du säger? Nej. När jag var med min kompis i Kalmar så skulle vi ta bussen över till Kalmar. Ja. Du är i Kalmar och ska ta bussen över till Kalmar. Ja, nej, jag sa... Nej, du sa Kalmar 2 gånger, sa du så. Sa jag inte Arland? Nej, du sa till Kalmar. Så här står det då en turistsäng som vi säger, men ja, det heter väl extra säng kan ju många säga. Den hade jag när jag en kompis sov över här.
Eller ja, det är ju den här vi har tänkt att om någon kompis ska sova över ska den sova på denna. Nu har inte någon kompis sovit över här på extremt länge, flera månader. Den har bara stått här och inte gjort någon nytta, bara tagit över en del av mitt rum som är, redan är extremt litet. Så jag tänkte att jag skulle ta ner den till källaren nu så att den står där. Nu har jag då tagit bort den och så här ser min matta ut. Ja, alltså man kan ju säga att det är märken efter den. Här är jag då i vårat källarförråd, eller källare. Det är helt sjukt lågt i tak här. Det hade blivit väldigt stökigt i mitt rum så jag har städat det nu. Och nu tänkte jag öva på min presentation som jag gjorde de här speechcarden för innan. Och mamma och pappa är ute på promenad. Jag följde inte med då jag behövde öva på min taluppgift nu. Så jag följde inte med på grund av den anledningen. Jag tänkte att jag skulle avsluta den här vloggen här. Jag har inte filmat nu på otroligt många timmar, men jag har inte gjort så många saker jag kan filma. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här vloggen. Om ni gjorde det, glöm inte att klicka på tummen upp. Är det så man säger på svenska? Gud, jag vet inte. Och glöm inte att klicka på prenumerera-knappen här nere. Och glöm inte att klicka på klockan som är bredvid prenumerera-knappen så ni får en notis varenda gång jag släpper en ny video och ni vill absolut inte missa det. Och så hoppas jag verkligen att ni kommer kolla på min nästa video. Hejdå!